Vågar du spela den koreanska hissleken? Här är instruktionerna. Välj en valfri byggnad med minst 10 våningar. Se till att du är helt ensam. Gå in i hissen och tryck på våning 4. När du kommer till våning 4 så går du inte ur hissen, utan du klickar istället på våning 2. När du når våning 2 trycker du på våning 6. När du når den sjätte våningen så åker du tillbaka till våning nummer 2. När du nu är på våning 2 igen så åker du till våning 10. När du är på våning 10 så åker du till våning nummer 5. När du når våning 5 kommer en ung dam kanske att stiga in. Du får absolut inte prata eller ha ögonkontakt med den här damen. När damen har stigit in klickar du på första våningen. Om hissen åker till första våningen, gå ut och titta inte bakom dig vad du än gör. Om hissen skulle åka till 10:e våningen istället för första, så kan du antingen gå ur hissen eller stanna kvar. Om du väljer att gå kommer den unga damen fråga dig vart du ska gå någonstans. Svara inte på frågan, gå därifrån. Och titta absolut inte i ryggen. Om du hamnat i den parallella världen så är tecknet att det varken finns något ljus som fungerar och att du är helt ensam. Om du vill veta hur man tar sig ur den här världen, följ mig för del 2.